1-1, vad syns du om spelet idag? Tycker vi gjorde en väldigt bra spelmässig kamp, styrde matchen i stort sett hela tiden, speciellt i andra omgången men även stora delar första omgången. De har en del farliga kontringar där de kunde gjort något mål till, absolut, men vi hade också våra chanser. Men det viktigaste är att spelarna absolut gjorde sitt yttersta i 95 minuter för att Stabæk ska vinna fotbollsmatchen, och det gjorde de idag verkligen, igen. Hur mycket publikum att se idag? Nej, men det är väl viktigt. Det är ju roligare att spela med 12 000 än 5 000. Så det är självklart. Så det, vi hoppas att det alltid ska vara så här. Tror du vi får en chans mot Haugesund? Ja, det tror jag. Jag tror att det blir så här mot Haugesund, och jag tror det blir så här i 15 hemmamatcher i tippeläggaren här på Telenor nästa år också.